Så att ni mår jättebra idag, det gör jag, tack. Idag så tänkte jag färga håret. För att, alltså jag har på sistone, eller under en lång period liksom, stört mig på att jag tycker att mitt hår är gult. Och jag förstår att vissa av er bara, va? Ditt hår är ju nästan vitt, alltså det är jätteljust. Ja. Wow! Och en natt, här för typ en vecka sen, så låg jag och googlade, alltså klockan var typ 3 på natten och jag visste inte riktigt vad jag gjorde. Men det slutade med att jag köpte vit hårfärg. Eller, alltså jag har köpt någonting från ett märke som heter La Riche Directions. Och det är en white toner, står det. Det är en vegansk hårfärg som jag, alltså jag bara hittade tjejer på YouTube som hade använt den här. Och de hade, alla de tjejerna hade ju för sig såhär platina, blont hår. Och det har ju inte jag. Och jag har ombre, så att, alltså jag är så nervös nu, jag vet inte riktigt vad som kommer att hända. Det står att det är en semi-permanent conditioning hair color. Så att det står att det är en färg, så att den borde alltså inte bleka mitt hår. Så därför tänker jag att det borde vara okej med min liksom mörka här uppe. Så att den borde inte bli vit. Utan jag tänker att den bara ska liksom ta bort de gula tonerna. Men jag ska inte ljuga, jag är väldigt väldigt nervös. Jag tänkte testa i alla fall, och jag vet, alltså det är mycket som är konstigt med den här beställningen. Eller alltså jag vet, först och främst hade jag glömt bort att jag hade beställt det här. Så att när jag fick en avi från Lyko, och jag bara, va? Och så när jag gick och hämtade, jag bara, hårfärg, just det! Men så när jag ser att det är vit hårfärg så tänkte jag, hur tänkte jag nu? Och sen dessutom har jag köpt 4 burkar, så att jag tänker också, hur tänkte jag nu? Man ska först tvätta håret med shampoo och tork. Towel dry, alltså torka med en handduk så att det blir handdukstort. Sen ska man applicera det här med en borste, alltså en sån här pensel typ. Jag har ingen sån pensel så jag kommer bara, och sen så bara blanda ut allting i hela håret, vi får se hur det går. Och sen så står det att man ska ha det på i 15 minuter och sen skölja ur det och sen låta det torka. Men jag är så nervös nu, men jag börjar med att duscha med shampoo. Later. Okej, nu har jag duschat och jag är naken och jag är väldigt nervös. Men jag tänker så här, nu kör vi. Ingen minns en fegis. Det här är ödet. Alltså jag känner att jag måste göra det så snabbt eftersom att den bara ska verka på en kvart. Okej, 1, 2, 3. Jag brukar aldrig borsta mitt hår när det är blött, men jag känner att jag måste se till att färgen fördelas jämnt. Och ni kanske tänker så här, varför går ni inte till frisören istället och låter frisören fixa? Men vet ni, jag går ju till frisörer också och jag säger alltid att jag vill ha en kall ton i håret. Men jag tycker ändå att jag går därifrån med gult hår varenda gång. Så jag tänkte, nej, nu tar jag saken i egna händer. Så jag hoppas att det fungerar nu. Jag tar papper och torkar av här. Oh my god, det är lila. Jag måste duscha. A few moments later. All right, nu har jag duschat ur färgen och går iväg och blåser mitt hår, alltså fönar, så att vi får se hur det ser ut torrt. Och snälla, håll tummarna nu för att det inte är lila och inte gult. 2000 years later. Vet ni? Jag kan inte avgöra ifall det är någon skillnad. När jag står så här långt ifrån kameran och tittar i viewfinden så ser det ut som att det är grått här. Men det är bara en skugga. Så att det är typ vitt, alltså det är inte lila, kanske lite kallt. Men när jag står så här nära så tycker jag att det ser gult ut. Jag stänger av kameran nu och så slår jag på den imorgon igen i dagsljus. Så får vi se i dagsljus hur det ser ut. Tomorrow. Nu är det nästa dag och hallå, ser ni håret? Alltså om ni tittar så här. Jag hoppas att ni ser i verkligheten, alltså att det ser ut att vara samma färg som det faktiskt är i verkligheten. För i verkligheten så är det bra färg. Det är fortfarande faktiskt lite för gult här på huvudet. Här nere däremot perfekt färg. Men det är ju för att det är mycket mer blekt här nere. Så därför sög den liksom åt färgen bättre. Håret sög åt sig färgen bättre än vad det här håret gjorde. Men jag är ändå nöjd. Jag tycker att det ser bra ut. Jag vet att det är svårt att se på kameran för att antingen så är det för ljust eller så är det för mörkt. Och dessutom har jag smort in mig med brun utan sol också så att jag har annan färg i ansiktet. Åh, det är så svårt att visa er. Det här var ingen bra idé att filma den här videon. Men tack så mycket för att ni tittade ändå. Jag är nöjd så jag hoppas att ni kan vara glada för mig. Puss och kram, hejdå!